Vi springer med lite grann. Grattis Josef. Tack så mycket. Känslan 50 kvar. Ja, 100 kvar, då kändes det ändå. Du kände, in i sista sväng så var det lite tveksam för att jag började tappa lite kontakt med henne, men jag höll mig lite kylig och tänkte att komma in på rakan så lägger hon sig nog i grejen och tar i igen. Och då avgjorde du? Ja, 100 kvar, då kände jag mig ändå ganska trygg, för jag såg att hon la sig ner och började ta i igen, så att nej, det kändes skönt. Det var egentligen helt fel, vi skulle inte kört i spets, men jag hade inte så mycket till val. Grattis till det här! Tack!